vi går vidare här. Vi ska väl se lite grann på hur vi har tänkt oss att lägga upp det här vägledningsarbetet. Det är väldigt mycket erfarenheter, det är väldigt mycket reflektioner från de här händelserna, och vi ser att det finns önskemål hos väldigt många olika nivåer inom en räddningstjänst på att få vägledning för deras roll då. Mm. Och det här har ju väldigt mycket styrt oss i dispositionen av den här vägledningen, och den har blivit väldigt omfångsrik av den orsaken att vi vill ha en, liksom en del som ska passa var och en med olika bakgrund och behov. Vi har ju i upptakten, eller vad man ska säga, av det här vägledningsarbetet, när vi liksom har tittat på, vi måste ju ha svar på frågor. Vi har ju inte hittat det här internationellt. Vi har verkligen sökt, och helst hade vi kunnat bara översätta till svenska någonting som någon annan har gjort som har varit bra. Tyvärr, det fanns inte. Så att vi har ju tagit hjälp. Vi utlyste en studie för att få beräkningsunderlag för alla de frågor som vi behöver. Liksom vi kan ha en känsla för hur långa jetflammor blir. Vi kan ha en känsla för hur långt splitter flyger, hur långt bort man får sin hörsel skadad och så vidare. Och hur farliga gasmolnsexplosioner är i tunnlar. Men vi kan ju inte fastställa det här liksom bara på grund av magkänsla. Det här måste vi basera det på någonting. Annars är det inte trovärdigt för MSB att ge ut en vägledning om vi inte har någonting att bygga på. Så det här har ju vi försökt att göra med de bästa beräkningsverktyg som faktiskt finns på marknaden. Så det här är ju gjort med verktyg som är designade för just den här typen av CFD-beräkningar. Så det underlaget har vi i ryggen sen när vi går in och rekommenderar. Sen när det gäller LPG, alltså den här typen av fordon som drivs av propan-butanblandningar, då är det här redan gjort. Mm. På amerikanska marknaden, så då har vi inte lagt pengar på det, utan att där har vi bara plockat de erfarenheterna för de här få fordonen som det handlar om. Så där har vi plockat hem det den vägen. Så det här är lite grann bakgrund. Vi har massa erfarenheter, vi har beräkningar både från, som vi själva har låtit göra, och beräkningar som vi har kunnat plocka hem från den vetenskapliga världen. Vad gör man med det här sen då? Ja, det här måste ju accepteras av alla aktörer. Vi har ju därför startat ett brett samarbete med att förankra denna vägledning. Det här är ju naturligtvis ingenting som man skakar ur manschettärmen, liksom, utan att vi har plockat med oss akademi. Vi har Lunds tekniska högskola och Umeå universitet har hjälpt oss mycket inom trafikolycksområdet förut. Vi har ju folk från, med provningserfarenhet från RISE. Vi har gjort försök och vi har gjort så vidare. Inhämtat material från dem och haft med dem i gruppen. Vi har tagit med fordonsbranschen, alltså allt ifrån branschorganisationer till våra stora lastbilstillverkare i landet. Och även övriga fordonstillverkare har ju varit med i någon mån där vi har behövt svar på frågor. Och vi har ju utgått väldigt mycket ifrån marknadens värsta tank, marknadens värsta storlek på gasläckage och så vidare från tryckutjämningsanordningar och annat, för att vi ska vara på den säkra sidan i våra rekommendationer. Så kan det ju vara så att ibland så är det mindre tankstorlekar och kanske mindre risker, men det blir för plottrigt om vi ska ha en vägledning för varje fordon, utan vi måste kunna gruppera dem i olika grupper. Räddningstjänst är viktigt. Petter, tack för din insats. Petter har varit inte bara jag. Nej, det är ju inte bara du. Utan att vi har ju försökt att få med folk både från deltidssidan och med erfarenhet därifrån och till de större räddningstjänsterna som har väldigt, vad ska man säga, besvärliga samhällsstörningar när de får olyckor i sina innerstäder. Därför har vi fått med oss Storstockholm naturligtvis med mycket erfarenhet och Uppsala brandförsvar också då. De har lite mer resurser, kan hjälpa oss lite enklare än kanske en väldigt liten räddningstjänst. Så det är inte att försöka undanhålla de små räddningstjänsternas problem och utmaningar. När det gäller energigaserna så har vi ju blandat in energigasbranschen via sina branschorganisationer främst. Och det är Vätgas Sverige, Energigas Sverige som vi fångar dem med. Men vi har även tagit in Gasum när det gäller LNG för att de har mer teknisk kunskap om sina system då. Andra myndigheter är också viktigt att vi har med oss. FOI har vi ju gett uppdraget om, vad ska man säga, omvärldsbevakning.
Vi har bollat lite frågor med dem. Trafikverket, väldigt berörda när det här händer i vår infrastruktur, i tunnlar och så vidare. Att vi har med oss dem så att vi inte missar viktiga aspekter. Transportstyrelsen som godkänner fordon och har den fordonskännedomen som vi behöver är också viktiga. Få statistik och så vidare ifrån. Sen är ju det här mycket arbetsmiljöfrågor. Så att om vi behöver hjälp av någon myndighet så är det ju ofta Arbetsmiljöverket för att kunna tolka deras bestämmelser. För tanken är ju att när vi ger rekommendationer för zonindelningen, att en skyddsutrustning som vi tänker oss att man använder i de här zonerna också är den lämpligaste i deras ögon. Så att vi har försökt att bygga ett lag för att lösa den här uppgiften som är ganska kraftfullt. Och det är för att det här ska, vad ska man säga, leda till en samsyn att det här är bästa möjliga teknik vid händelser och att det här är underbyggt. Mm. För att det har varit för mycket gissningslek och bedömningar tidigare. Och därför har vi landat i det här. Och vad blev resultatet då, Erik? Mm. Den här vägledningen. Den är indelad i tre delar. Del 1, bakgrund och faktaunderlag. Den delen möjliggör fördjupad kunskap och anpassningar lokalt. Och där innehåller också en hel del fotnötter och hänvisningar till ställen där man kan läsa mer. Den taktiska vägledningen, den innehåller rekommendationer för hela räddningsledningssystemet. Och den har även perspektivet både före, under och efter olyckor. Och det är för att kunna få med både förberedelser och efterarbetet när olyckan är klar. Del 3, det är ett operativt metodstöd som inriktar sig mot insatsledning och uppgiftsledning. Och den kan man ju sprida mer brett till all räddningstjänstpersonal.